En liten fågel satt en gång och sjöng i furuskog. Han hade sjungit dagen lång men dock ej sjungit nog. Jo. Helan går, sjung upp för det helan går, sjung upp för det och den som inte helan tar, han är heller halvan får. Helan går. Sjung upp för det Nu håller vi på och går och tittar bakom kulisserna. Vad är det som händer i köket? Vi går och tittar här. Det görs mat till flera hundra människor. Maten har hämtats i sån stor vagn och man kan säga att det påminner mer om militären än om en jubileumsårsfest här bakom. Men personalen är åtminstone på alerten ska vi säga. Här ser vi hur det portioneras och ja, det är väl en stor utmaning åtminstone för att ge mat till över 1000 människor på cirka 5 minuter som det ska ske. Talet till kvinnan, ekonomiemagister Thomas Peré. Så nervös har jag inte varit sen jag blev döpt. Älskade kvinnor. Utan er skulle jag inte hålla det här talet. Kanske låter självklart eftersom det här är talet till kvinnan. Vad jag försöker säga är att utan er skulle det inte hållas något tal överhuvudtaget. Det skulle inte ordnas några årsfester. Det skulle inte finnas några årsfesttalare. Det skulle inte finnas några toastmasters. För det är ni som är drivkraften i vår evolution. Utan er, vi skulle inte vara här. Nalle och Stubben skulle sitta i något träd och plocka löss från varandras ryggar. Jag skulle krypa omkring där med Ludde och Groggen och fråga om vi får vara med. Det skulle vara helt poänglöst utan er. Här hittar vi det där Kia Pentti. Det finns några rykten om att du skulle någon gång ha skrivit några djupa texter om, jag vet inte, borde man säga Fantomen eller Spandexmannen eller någon man med tights till han Keiter någon gång länge sedan. Berätta lite, vad är det här för rykte jag har hört? Alltså, jag hade ett alter ego som hette Spandexmannen som baserar sig fullständigt och till 100% på min dåvarande pojkvän, min nuvarande man Erik von Waltzel, som gärna går omkring i spända kläder hemma och beter sig dåligt. Så du medger för det första? Absolut, det var alltid jag som skrev, men jag vill här framhärda att Erik var källan till inspiration. Och så medger du ännu att det är din man? Dessutom han nu. Just så. Det är ganska hörda. Vad har du tyckt om årsfesten hittills? Jag tycker att det har varit otroligt fint planerat, maten har varit god, spriten har varit outstanding, programmet har varit ännu bättre och jag kan inte tänka mig hur den här kvällen ska kunna bli ännu mer fantastisk. Vi vill ha Nalle på bordet. 1, 2, 3, 4. Nalle på bordet. Vi vill ha Nalle på bordet. Nu är det på det här sättet att det är någonting som har glömts ikväll. Det är 2 saker som har glömts ikväll. Men det mest väsentliga är det här med ljus. Som alltså kommer från 2 källor. Antingen från skogen, flickan och flaskan eller från Mikes
kraftverk. I vardera fallet kostar det mycket. Men jag måste säga att jag tror att det är mera värt att ta det från kraftverken än från skogen och flickan. Särskilt från flaskan. Nej, men det här med ljus är viktigt. Nu liksom ska vi alla samla oss och för att riktigt festa det här så tycker jag att vi en gång till ställer upp i den sång som när jag var yngre betydde så mycket för mig, Internationalen. Okej? Och i det här skedet av festen när vi har punsch i glasen så tar vi det här då en gång till. Mera brännvin i glasen, mera kalas på vår jord. Har jag lärt mig när det börjar att bli dags att gå. Bara för din skull kommer jag hem. Kommer jag handfull, jag gör det igen. Bara för din skull. För att hinna med. Här hittar vi en reporter också, en annan reporter. Du har det där kikat efter brudar med vackra klänningar. Ja, det har jag. Nu har du hittat någon då? Jo, jag har hittat massor av flickor med jättefina klänningar idag. Men det har jag också. Men berätta vad har nu varit sådär, om man ska titta sådär i stort sett, vad har varit det där? Trend så här. Jag tycker att många flickor har inspirerats av grekiska klänningar det här året. Jättemånga flickor har massor sånt där över en axel och grekisk annars också. Kvinnorna försöker rymma bort sig och Tero härjar med mig här. Folk börjar bli vilda här kan man konstatera. Vad tycker du, Ira? Jag tycker att det här är bättre än väntat faktiskt. Man borde väl aldrig fråga en kårvärdinna att är det här bästa årsfesten du har varit på, men jag frågar ändå. Det är nog alltså, trots att det är så mycket människor så är det ändå jättenära och så är tajt och det är nog, de har lyckats jättebra. Och man kan väl, det där konceptet när det kommer folk ända från 40- eller 30-talet så man kan väl inte slå det så där på en vanlig årsfest. Man kan inte slå det. Stämningen är helt super, så trots att det är lite trångt och lite sådär. Ja, jag vet inte, men alltså helt superbra. Vi har lyckats, årets OFK har lyckats bättre än förväntat. Vad har ni tyckt om årsfesten hittills? Det här är en av de allra finaste festerna jag var med på. Årsfesten genom alla tider som är det bland de finaste festerna. Du har varit många år aktiv. Många kanske inte från våra vanliga studenter inte kanske har uppmärksammat det, men du har faktiskt varit genuint intresserad av studenterna senaste hela min studietid, åtminstone 4 år. Så vad skulle du vilja säga att vanliga Hanke inte är så här på 100-årsjubileum? Hanken är en fin högskola, Hanken är en rolig högskola, Hanken är ett ställe där man etablerar jättemycket kaverir och har jätteroligt. Och idag ska det bli roligt, va? Det är redan roligt. Ja, men hur länge, hur ser din arbetsdag ut imorgon? Hur länge ska du fira? Om du lovar att inte säga någon. Nej, jag berättar inget. Så har jag skjutit på min arbetsdag imorgon länge. Hördu, en riktigt varm gratulation och en trevlig årsfest. Tack så du ha. Tack. Nåja, klockan börjar närma sig 12 så småningom och jag och Reiska här ska börja festa också. Vi har varit nyktra hittills, eller nästan åtminstone, men studentkårens 100-årsjubileum har varit faktiskt en lyckad fest hittills. Kvällen är ju ännu ung, men jag ska passa på att tacka alla, inte bara OFK utan helt alla som har haft någonting att göra med festen. Förstås vill jag tacka vår filmare Reiska, alltså Rasmus Bange. Han har varit ett oerhört stort hjälp med tanke på den här videon. Jag vill tacka mig själv, jag vill tacka min mamma och min pappa. Men främst så vill jag tacka alla gäster som har kommit hit. Vi är över 1000 idag. Jag vill tacka helt alla talare. Herrasgäster, helt alla, precis alla. Den här festen skulle inte ha varit likadan utan er, men den här festen kommer först nu att börja för vår del. Så jag vill säga en riktigt trevlig årsfest till er alla.